Halleluja, han lever. Nu firas det ordentligt i kyrkor runt om i landet. Och det har så gjorts sedan någon gång mitt i natten. Nu är glädjen tillbaka i kyrkorna. Altaren påklädda i festskrud. Kyrkklockorna ringer återigen sin vackra klang. Enligt kyrklig tradition så är det först nu som påsken börjar. Och den pågår i 40 dagar. Ända fram till Kristi himmelfärdsdag. Jesus har sprängt alla gränser. Han som var död lever igen. För Gud är ingenting omöjligt. Behöver det vara det för oss? Omöjligt. Ofta känns det nog så. Men nej. Vi är ju faktiskt skapade till Guds avbild. Självklart är ingenting heller omöjligt för oss. Vi måste bara våga kämpa för det. Ganska ofta så behöver vi också ta emot en utsträckt hand för att nå vårt mål. Den handen måste vi också våga ta. Vi ber. Tack Gud i himmelen. Tack för dina under. Tack för att du ger oss del av det liv som aldrig dör. Hjälp oss öppna våra ögon för dina mirakel och din gudomlighet. Fyll oss med din ande och uppståndelsens glädje. Hjälp oss att använda den kraften i våra liv. Hjälp oss att leva som din avbild. Amen. Glad påsk!